Jag köpte faktiskt en våg som har tolerans på 0,01 gram. För att jag lätt ska kunna väga vikterna. Och de här vikterna är spesade på 4,75 gram. Ska se vad de väger i verkligheten. Har jag blandat? När jag kollade häromdagen så var det 5,45. Sen där då. 5 gram på den med. Ja, det är så tungt. Det var 4,5. Har jag blandat? Det var 4,5. Det var 5. Ja, jag har blandat vikterna. Nu ska det vara 4,5. Jepp. Jag har tydligen blandat. Vilket jag hade totalt glömt av. Men eftersom jag har 5 gram. Och så sa jag 4,5. Ja, då har jag 4,75 grams vikter. Ska vi prova 4,25 då? Eller ska vi prova 4,5? Det är frågan. Jag tror jag provar bara 4,5. Ja, nästan 4,5 exakt. 4,59. Det var lite tyngre. 4,57. 4,58. Alla ser toleranserna på vikterna i alla fall. Nu kör vi 4,5 grams. Förhoppningsvis vinner jag några varv. Sen blir det lite piggare. Det här var 5 grams, eller hur? Ja. Nu lägger jag tillbaka den i 5 grams facket där. Ta lite Loctite utifall att jag har haft en tappad mutter en gång förut och det var inget roligt. Ni som har följt mig länge kanske kommer ihåg det. Bra. Det är lite dåliga gängor på blocket, märker jag. Det här gängar inte alls. Ser ut som jag får laga med lite insatsgänga sen. Men det gör jag inte nu.
Jag funderar på om jag ska slippa upp de där hålen lite mer. För hålet genom där och det jag borrat, det är mycket större än de här hålen som är här. Bensinen flödar ut där plus här. Och den här är på sitt maxläge, det är inte mycket öppning. Så att jag tänkte att jag slipper ner den där så långt ner det bara går utan att förstöra tätningsytan för flottörnålen. Då borde det flöda på jävligt duktigt därifrån. Så att förhoppningsvis blir det inte att han tömmer flottören på en stunds full gas. Det har varit lite större hål än vad jag hade planerat, men jag tror inte att det blir någon fara. Nu är nästan hela flottörnålen blottad där. Kanske svårt att se skillnaden, men det är mycket större hål upp mot där han tätar. Jag vet det. Där är guldet där inne, jag vet inte om det är koppar eller mässing. Ja, förmodligen mässing. Mässinggrejen där är väldigt synlig. Plus att det är mer flöde även från det hållet. Förhoppningsvis så räcker det där. Så att det inte dör på full gas. En annan grej jag ska göra nu. För gasen lossnar väldigt lätt. Och som ni ser, den här ytan är väldigt... vad heter det? Blank. Så jag tänkte på att jag kanske skulle... Vad heter det? När man gör den här ytan skrovlig. Just nu har jag glömt bort vad det heter. Så kanske så har det var en liten grop här. Som det är original på förgasarna för att det ska klämma åt ordentligt. Jag kommer på vad det hette, Lättra. Men jag kollar med mitt verktyg nu. Tyvärr kommer jag inte kunna göra det. Den är för stor så att han kommer ta tag i resten av förgasaren. Så jag kommer bara ta den här och köra ett spår i mitten där. Bara för att få gummit någonstans att gräva sig ner i. Kör lite försiktigt för jag kunde inte spänna åt det så hårt som jag ville. Och jag skulle gärna vilja ha en sån här. Och stötta på den sidan. Men den här är som sagt för liten. Och då måste jag svarva till en kona och hålla där. Och det orkar jag faktiskt inte göra just nu. Får köra lite försiktigt bara helt enkelt. Det värsta som kan hända är att förgasaren lossnar och går sönder. Så det verkar gå fritt. Jajamän. Kör lite försiktigt där nu då. Jag vågar inte köra. Jag är rädd att han kommer lossna. Jag ska fixa någonting så jag kan hålla emot där.
Ja, den idén sket sig. När jag kollar nu. Hålet är inte ens, säger man, symmetriskt. Den är lite oval. Plus att den är ju inte ens centrerad. Så att om jag centrerar den här, då kommer den här wobbla. Så jag får helt enkelt... Jag tar den här. Så slipar jag bara ett spår runt om. Det är primitivt men det fungerar. Där. Känner direkt att det är mycket bättre grepp. Så att det får duga. Det kommer funka, det vet jag. Vi bygger hoppan här igen. Jag gjorde faktiskt ett nytt huvudmunstycke. För jag var inte så stor fan av att 300 munstycket, alltså att nålen på den här kunde gå in i hela. Plus att jag graverade in 300 där. Men jag tillverkade ett nytt med storlek 270-270-ish. Borren var ju på 2,71 mm, så 3 till set är storlek 271. Och hålet blir alltid lite större än borrens egna diameter. Men på den här så stannar konan perfekt mot den där. Så förhoppningsvis är det här stort nog att kunna mata tofasten. Sen funderar jag på lågfartsmunstycket. Ja, det är lågfart 50. Och han går ju stabilt på tomgång. Men innan han går ner på stabilt så ligger han och rusar lite. Så jag funderar på att gå upp till en storlek större i lågfarten och se vad som händer. Om man kanske blir stabilare eller sämre. Men det är värt att försöka i alla fall. Ska bara hitta storlek. Jag tror det är 52 som är nästa. 52 det var. Jag undrar om jag måste slipa en ny längre nål. Han går i botten där. Jag vet inte om munstycket är stängt. Eller om det är öppet. Han borde bottna innan mot munstycket. Ska se om jag har någon ny sån där liggande som jag kan kapa till. Eller? Han gick något varv till faktiskt. Okej, han kanske var i botten. Provar igen då. Där är stopp nu. Ska se om det går att vrida lite mer när jag lossar. Nej. Jag måste göra en längre nål. Den här måste vara längre. Jag hittar tyvärr inte någon till sån här. Jag har för mig att jag sett den någonstans. Men just nu hittar jag den inte. Så jag gjorde en liten fuling istället. Jag slipade ner den här. Så vart lite kortare. På så sätt kan jag skruva in den här lite längre. Får se om det gjorde någon nytta. Ja, det gjorde den. Det där är botten på huvudmunstycket nu. Och jag har lite mellanrum kvar där så att det där blir superb. Jag har ingen aning om hur många varv jag måste ha öppet. 1. 1, 2. Bara med 1,5 varv. Som sagt, det går ju lätt att justera huvudmunstycket med det här. Bara vrida så får man till önskad bränsleblandning.
Ja, nu verkar han sitta i alla fall. En sak som jag märkte så kanske bidrar till dåligt flöde också. När slangen sitter här och den står här. Han väcker sig. Så det begränsar nog flödet också till förgasaren. Så jag skulle behöva lägga upp han här någonstans. Fixa något fäste. För jag kan inte bara lägga han för han kommer vibrera ner. Om ni nu ser, jag vet inte om min kepa kommer i vägen nu. Som sagt, det måste ligga här uppe. Annars kommer den vibrera ner. Men jag måste sätta något fäste. Eller korta ner den där så att den kommer längre upp. Jag kan inte korta ner den här för då blir det ju ännu snävare böj. Se om jag hittar något gummifäste att sätta här. Eller bunta fast. Jag vet inte om jag vill bunta fast den. Jag kanske ska bunta fast den upp här. Kanske jag kan göra. Ja. Ta det sen. Kör en provstart nu och se om man går bättre. Se om flottören håller tätt nu då. Verkar som så. Ja, vi startar och ser hur han beter sig. Ja, jag vill inte köra för hårt för batteriet är inte inkopplat så att vattenpumpen går inte. Men. Det är dags för en ny provtur då. Det blir nog i nästa avsnitt tror jag. Vi får se. Jag vet inte hur mycket material jag har. Jag borde ha material för 2 avsnitt. Så, ja, vi får se. Just det. Soppaslangen måste jag fixa också som sagt. Sen inte väcka sig.